Då är det dags för fredagsfräckisen. Eller ska vi säga fredagsfräckisarna? Ett äldre par går in på Burger King och delar noga en hamburgare med pommes frites på mitten. En lastbilschaufför tycker synd om dem och erbjuder sig att köpa en egen måltid åt damen. Nej tack, säger mannen. Vi delar på allt. Ett par minuter senare upptäcker lastbilschauffören att frun fortfarande inte har tagit en enda tugga. Alltså, vill ni att jag ska bjuda frun på en måltid? Är det okej, säger han. Nej tack, säger mannen igen. Vi delar på allt. Lastbilschauffören är inte övertygad utan frågar frun. Varför har du inte ätit det än då? Då fräser frun. Jag väntar på tänderna. Ja, det kan man ju också göra. Ska vi se här. Efter konfirmationen träffar kyrkoheden lilla nykonfirmerade Britta och säger vänligt. Är lilla Britta lika vit i själen som hon är i kläderna? Denna dag så träffas vi säkert i himlen. Britta som har fått sina konfirmationspresenter och är riktigt nöjd med sig själv och är så smått förtjust i sin konfirmationspräst. Småleende svarar hon. Är kyrkoheden lika styv i byxorna som han är i kragen så träffas vi bakom Jonssons ladugård om en halvtimme istället. Bonden var ute och matade djuren i hönsgården när plötsligt tuppen satte något i halsen och gav konstiga ljud ifrån sig. Bonden insåg att om han inte gjorde något snabbt så skulle tuppen kvävas. Han sprang fram och grabbade tag i tuppen. Men visste inte riktigt vad han skulle göra åt problemet. Då kom bondemoran rusande. Hon vände tuppstackaren upp och ned och började skaka honom fram och tillbaka. Lilla Stina såg vad som hände från köksfönstret och följde händelseförloppet med stor nyfikenhet. Plötsligt knackade på ytterdörren. Eftersom båda föräldrarna var upptagna gick Stina och öppnade. Där ute stod prästen och bad att få tala med hennes mor. Det går inte, säger lilla Stina. Mamma hjälper pappa att ruska tuppen och skriker att han inte ger sig förrän det kommer ut något. Det är så synd om honom och han låter hemskt konstigt. Jag tror att han kommer dö, stackaren.